Men nu ska det handla om lilla laget som ni gör varje vecka. Just det, de har stuckit utomhus och första matchen var i helgen. Och det var kallt, inte nådigt att vara publik. Och det var blåsigt, så det gällde för killarna att hålla igång. Ja, det är kallt, men vi håller igång och springer mycket alltså. Jag tror att du får springa. Ja. Det är värre för de som stod till att få. Motståndare var varta och det är inget dåligt lag. Redan i matchöppningen den här chansen. Strax utanför Viktors vänstra stolpe. Det här såg nervöst ut. Men så plötsligt ett felpass av en vartaspelare. Och vips är han där, Ermin. Och slår bollen under målvakten. 1-0 till Gais. Och bara några minuter senare. Bollen fram till Ermin igen. Som spelar vidare. Och där kommer Adam och han har full kontroll över situationen. Och så står det 2-0. Det här ser ju riktigt bra ut. Men trots att de har vinden emot sig och det blåser hårt så tar sig Varta fram till chanser. Viktor och Gais-försvaret kan inte koppla av en enda sekund. Och det här är ju ett riktigt mönsteranfall. Som avslutas som ett mönsteranfall ska avslutas med mål. 2-1. Och det blir paussiffrorna. Vad tycker ni? Ja, det är bråk. Jag tycker det är bra. Ja, vi tycker bra. Vi har bra passningsspel och vi har gjort 2 mål nu i första halvlek. Och så. Vi var lite segare på slutet av halvleken. Ja, efter vi gjorde 2 mål så gick det lite segt. Men så fortfarande 2-1 till oss. Ska jag försöka kämpa nu. Men nu, Gais! Då vinner vi! Var på positionerna nu? Ösken tar sitt ansvar som kapten och Gaisarna går snabbt till anfall. Ermin igen. Men Vartamålvakten är med på noterna. Och så får laget en hörna. Och där sitter kvitteringen. 2-2. Det är Varta som har medvind den här halvleken. Det utnyttjar de. Det går fort när de kommer stormande. Friläge. Bra! Viktor gör en kanonräddning, men han är ju så liten ännu och målet så stort. Det smäller precis under ribban när Gaisarna tror att de rensat undan. Varta i ledningen 3-2. Otagbart. Ösken tar sig för huvudet och undrar hur det kunde ske. Men det kunde blivit än värre. Här har Viktor och hans lagkamrater tur när bollen tar i stolpen. Några fler mål blir det inte. 3-2 alltså slutar matchen till Varta. Hur ska vi analysera det här nu då? Ja, det gick bra första halvlek, men det gick inte bra andra halvlek. Mm. Och det berodde mycket på vinden, va? Ja. Hur var det att spela mot vind? Ja, jag tror det skulle gå bra, men det gick inte så bra emot. Nej, ni slog lite mycket långa bollar kanske? Ja, för mycket. Den kom väldigt fort tillbaka. Ja. Men att Gaisarna skulle visa sura miner, aldrig. Det här laget sköter sig alltid exemplariskt, fast Ösken ser lite besviken ut, men det har han ju rätt att göra.